All right, hallå, välkommen till video. Fett kul att ni mot dunder. Idag befinner vi oss i mitt rum och jag tänker så här, varje år så gör jag alltid en roomtour slash rumvisning video där jag visar mitt rum, vad jag ändrat och så vidare, hur mitt rum ser ut. Av någon anledning så vill folk se det helt enkelt. Så vet du vad vi gör? Vi stänger dörren och kör inte en roomtour. Häng med. Om någon tittar på video, glöm inte att lämna like, prenumerera på kanalen om du är ny och så länge veckan helt enkelt. Dock gjorde jag faktiskt en så här roomtour eller typ så här, jag ändrade om i mitt rum för typ så här, det var ganska länge sedan. Och för typ ett halvår sedan så ändrade jag om mitt rum, så det var fett länge sedan. Så de där har gjort om lite rummet. Jag tänkte vi ser vad jag om hur rummet ser ut nu och för er som inte har sett mig tidigare eller hur mitt rum ser ut. Så här ser det ut helt enkelt. Så när man kommer in så har vi dörren här helt enkelt. Här brukar jag hänga lite typ så här kläder så som jag har använt, som inte är liksom helt rena men inte för smutsiga, som man kan använda igen liksom. Så just nu hänger min badrock här som jag använt typ en gång efter att bada eller något sånt där, jag vet inte, duscha. En hoodie jag inte använt på 1000 år och en väska. Ingen bryr sig, jag vet inte. Här har min TV. Det är en Samsung 55 tum tror jag, om jag inte är helt fel. Ja, det är en 55 tummar tror jag. Någonting som är nytt också som inte jag hade i förra rumvisningsvideo, det är att jag köpt till en sån här högtalare eller en sån här speaker. Sån här, så genet ljudet på den här TV:n är, alltså det är ju bra från början, men jag tycker generellt på TV-apparater så är det inte jättebra ljud. Så jag köpte till den här högtalaren, så ljudet just nu är extremt mycket bättre än bara med TV:n. Så det är fett nice köp, dock använder jag inte den jätteofta. Man sätter på med Bluetooth och grejer, jag tycker det tar för lång tid. Det tar typ 5 sekunder, det tar för lång tid. Så det här är själva högtalaren, här är basen. Basrollen. Det ser lite skumt ut att det är bara liksom en sån här grej, men ja, jag vet inte, skitsamma. Det här är också nytt. Förut hade jag en vit sån här, vad heter det, en hutsch hylla här som typ alla har, jag vet inte riktigt, men nu har jag köpt till dem här och satt dit dem. Så här inne har vi kläder, vi har typ så här strumpor, kallingar uppe. Ingen bryr sig kanske, jag vet inte. Sen har vi bara kläder och så i alla andra lådor också. Vi har Sobaya här i hörnet. Tjena, tjena, välkommen hit. Och en lampa där, och som ni ser här så är det lite onajs här, för här har vi precis ändrat om lite. Jag vet inte om ni minns det, men här hängde alla mina kepsar förut på en lång rad. Här har vi ett kepsa som hänger, vi har ett kamerastativ som alltid där, så är det då att filma någonting. Det här är nytt, alltså väldigt väldigt nytt. Det är en dag gammalt bara, så det här är någonting som jag tycker är fett fresh. Jag är fett nöjd med det. Som ni ser så är det liksom lampor och skitar också. Så här kan man, här bak, om ni kommer hit här. Som du ser här så sitter det en grej som jag vrider på den här, då kan jag ändra färger. Jag tyckte blått var jävligt fresh. Sen tycker jag vitt också är jäkligt clean. Det ser ut som en sån här, jag vet inte, Gucci LV butik där alla grejer hänger så här inglasat liksom. Men vi ska väl köra blått nu tror jag, så vi följer temat liksom. Sen har vi lite grejer här, bara lite random saker. Vi har till exempel ett Supreme band som är typ 5 år gammalt. Vi har boxbollen, vi har Nocco douche. Nocco douche, det är ingen Nocco douche. Det är Nocco väska, just det här. Det här är en väska, kan visa den. När jag fick den här så visste inte jag riktigt vad den var till för. Jag tror jag fick den här fyllde år av Nocco då. Jäkligt schysst, tack så mycket. Jag fattar inte riktigt vad den här var till för. Och det tog mig lång tid att lista ut vad det tillför. Så jag kan säga så här. Den som, nu vet inte jag vad ligger här i den. Nu ligger min, den här ligger här. Jag brukar använda den som så här utrustningsväska för så här kablar och så här kameragrejer i. Men det är den inte till för det alls. Jag kan säga så här. Den som kommer på vad den här väskan är till för, den får en höger bicka med. Skriv i kommentarsfältet. Om vi går vidare så har vi lite andra grejer här. Lite, inte souvenirgrejer, jag vet inte vad man ska säga. Men lite kameror här, vi har en GoPro, vi har Dullycammen, vi har min Lumix som jag har kört med i typ flera år. Vi har Nocco Carnival Limited Edition lådan. När den kom ut så fick man den här lådan med karnevalburken i tillsammans med lite andra roliga grejer. Det här är väl egentligen de grejerna jag är mest stolt över. Det är min YouTube playbutton. Sampa V2, congratulations on passing 100k subscribers. Så den är riktigt nice. Sen har vi mitt pris från Guldtuben också som jag vann 2017, årets gamer. Riktigt smutsig och skitig. Den står där och gör sin grej helt enkelt. Årets gamer, fan det är mycket man gamar nu till den. Dock har jag faktiskt bäst streamat en del, så in på min Twitch och följ mig. Link down below. Och sen har vi då här uppe, har jag valt att ha kepsarna då nu istället. Ja men det tycker jag är nice, det ser bra ut. Det funkar liksom. Här under är väl lite grejer som man inte kanske vill flasha så mycket med. Så det är bara lite random grejer, jag kommer fylla på med lite annat skit här. De grejerna som är här, jag kommer förmodligen ändra om det hela tiden, ni kommer se det. Här har vi då Pantamera boxen, säger man så? Ja men det är det ju. Här slänger jag alltid mina burkar när man har druckit en Nocco liksom. Så här ligger det massa vitamin well.
massa Nocco. Och sen när den är full så drar man och pantar den. Så det är viktigt, damer och herrar. Panta mera, glöm inte bort det. Panta mera, viktigt. Nu går vi vidare till den här tavlan som också är väldigt ny. Den här fick jag av Louise från Nocco då. Tack så jättemycket Louise. Och tack till alla andra på Nocco också. Det här var en studentpresent jag fick av dem. Jag tog studenten nu i juni. Så den är riktigt fresh, den hänger där. Lite nice. Ja, riktigt, riktigt fin. Jag tycker den passar bra där. Den är kingen helt enkelt. Det är en like, det är en like. Det är en tumme upp. Det är trommelboss. Det är trommelboss. Jag har min säng. MO60 säng helt enkelt. Så den är jäkligt. Den är jäkligt gid. Här kan man kinga lite hur man vill helt enkelt. Så det är trevligt. Men en sobaya bakom handet här. Jag vet inte riktigt vad det är för en sobaya. En aloe vera planta. En aloe vera sobaya. En aloe vera sobaya som jag är sjuk och käkar ändå blir frisk. Ja. Nice. Här har vi också en tavla som är fett ny. No wifi står på den. Kommer från Ikea för er som undrar. Jag tycker den passar bra in till den här väggen. Liksom grå, grå, mörkgrå liksom. No wifi. Fun fact. Man har faktiskt ingen wifi uppe i mitt rum. Jag bor så långt ifrån, eller mitt rum är så långt ifrån routern. Så att det är massa väggar och grejer som blockar. Så man har ingen wifi i mitt rum. Det är lite roligt egentligen. Men det var inte därför jag köpte den. Jag tyckte det var något sjukt fresh. Men ja, jag har faktiskt ingen wifi inne. Dock har jag internet via kabel. Då funkar det. Många kanske undrar typ, ja men Samuel, är det inte fett jobbigt att ligga och sova här om nätterna och sen kommer solen här och bara glassar in. Jo, det är därför jag har den här då. Nu när den är rätt skitig och så. Den har varit några gånger. Den är fan nytvättad tror jag. Eller är det? En gång är den lite rutten. Så det hänger bara dit den här då. Varje gång jag sover så är den här på. Det här var så jäkla läskigt. En gång, jag vet inte om jag berättat det här innan. Jag låg och sov, för typ, det var typ förra sommaren tror jag. Då låg jag och sov här. Och då, jag var så trött så jag bara däckade direkt. Så jag hann aldrig sätta upp den här liksom, jag sket i det. Jag vaknar 3:30 på morgonen. Jag vet inte var jag vaknar. Men när jag vaknar så flyger en drone utanför mitt fönster. Och bara filmar rätt in på mig här när jag ligger och slaggar här. Det är 100% sant och det är helt sjukt. Jag vet inte vem det var som filmade med den här dronen. Jag försökte reda på vem det var. Men jag har inte fått, det går inte. Jag vet inte vem det är. Det sitter någon nisse där och har räckat mig när jag slaggar en gång. Men undrar om videon blir bra förresten. Skicka inte mig om du ser det här. Det är en högtalare. Alltså det här högtalaren har varit med i gamet så mycket. Den har fått tagit så mycket stryk. Ni som har sett mina livestreams och vet när jag dunkar musik. Det är den här rackan. Det är en BX800. Nej, det heter den. Jo, heter den det. När man ska ansluta till den till Bluetooth så står det BX800. Den är en Exibel. Det är ingen så här värsting kvalitet. Den ser nog mer kaxig ut än vad den är, om jag ska vara helt ärlig. Jo, men den är bra. Alltså den är riktigt bra. Den gör sin grej liksom. Ska vi dra på någon låt? Man hör aldrig lika bra på kameran, alltså i video som det är IRL. Det tror jag de flesta förstår. Men så här låter den. För jag hade ändå fått massa kommentarer. Bara, du ska sätta på högtalaren, jag vill höra hur låten. Men så här låter den. För jag som undrar. Nu var den inte helt maxad än. Men den var ändå. Den var på 32an där. Den kommer upp till 40. Och sen var den högsta på luren där. Så relativt högt ändå. Vi har fönster här. Det är inte många som har det. Men jag har faktiskt ett fönster. Ja, jag vet. Det är ganska coolt faktiskt. Vi har två sobajer som står här. De här är kanske 1 år gamla. Förra sommaren tror jag var. Det var det förra sommaren. Då var det så varmt hela sommaren. Det var det förra också. Så då sov jag med fönstret helt så här öppet. Så här då. Så jag sov så här natt helt enkelt. Och jag hade rullgardiner hela vägen ner. Så här. Och så vaknade jag upp på morgonen. Eller jag vaknar när båda mina sobaya-plantor. De här båda plantorna bara flyger rätt ner. Schabom! Hela vägen ner. Jag vet inte om ni ser ner hur långt det är här. Som ni ser så är det väldigt långt ner. Det är ungefär 8 meter ner tror jag, om inte helt fel. Så ungefär 8 meter ner flög de här plantorna. De var liksom tunnare än de här då. De här är lite mer rejälare. Ingenting gick sönder. Alltså det var riktiga plantor med jord. Och det var så här porslin sån här. De klarade sig hela vägen ner. Jag vet inte hur de klarade sig. Landade på stenar där nere. Det låter helt orimligt. Men tydligen, de klarar sig. Jag har någon snap kvar på det. När mina plantor flög ut. Det är helt sjukt. Vaknar upp och mina sobajor är borta. Så kollar man ner här. Där ligger de ju. Sobaya. All right, då kommer vi till min setup. Det här är väl kanske lite det som folk vill se mest. Jag vet inte. Vi har en fake planta här i hörnet. Tjena, tjena. Vi har kontrollen till tvn. Så här styr man och ställer med den här rackan. Det här är kontrollen till den här högtalaren jag snackade om. I början där, tvn. Om du undrar om den. Men det är ju jätteunödig grej egentligen. Det är lite nässpray och typ medicin där i hörnet. Eller vad det är. Jag vet inte varför jag har det. Varför har jag det för? Varför har jag nässpray där? Funkar med? All right, så här är min setup. Den är rätt clean om jag ska vara helt ärlig, jag är rätt nöjd med den. Förut hade jag en brun-svart bordsskiva här, men jag bytte den för typ ett halvår sedan tror jag någonting. Så nu kör jag vitt, för jag tänker att det blir lite mer cleant. Jag vet inte, jag har vit vägga bak, vit lampor och så vidare. Så testa bara nya grejer helt enkelt. Vad ska jag säga liksom? Jag kör en gammal, vad fan heter musen ens nu igen? Razer Deathadder tror jag. Jag har haft den i 5 år. En gammal Nipmus-matta grej. Så det här tangentbordet också har varit med i många år och dagar. Det köpte jag för 6 år sedan ungefär. Så det är extremt gammalt det. Alltså väldigt, väldigt gammalt. Jag vet, telefon
telefonen, vi har massa såna här lampor. Den här för det första kan jag styra, om jag trycker på typ off här nu. Om ni kollar på typ kylen, lampan där och det där skåpet där, så stängs allt av på en knapp. Så det är skönt, så du kan trycka på on, kan sätta på allt också. Sen kan man ju trycka typ på en viss knapp här så sätts en grej på och så vidare. Så, ja. Här ändrar jag färger på lamporna här bak, typ där också. Någon av de här är till den här runda lampan där, så det är lite oklart. Så här är alla skärmar, vi har tre olika skärmar. Det här är en, åh, nu vet inte jag hur många tum de här är. 22, 24, 24 tum. All right. Den här 144 Hz, de här två 60. Det är den här skärmen jag lirar på, så jag behöver inte ha 144 på alla, tycker inte jag. Det är fett skönt att ha tre skärmar när man redigerar. Man har liksom redigeringsprogrammet här. Man har kanske en mapp där med bilder och ljudeffekter. Och här har du typ Discord, jag vet inte. Här har vi egentligen där jag ska skriva liksom så här week, vilken vecka det är. Så jag ska skriva ner liksom på en kalender vad jag ska göra allting. Men som ni ser så är det ju, alla de här är tomma liksom. Jag har struktur och vi går inte hand i hand om man säger så. Jag lever ändå, jag står här ändå i King Kong ändå liksom, langar två bickor. Här har vi lampa, vi har en Coca-Cola-burk som kan dansa. Vet inte hur länge jag haft den där, det måste vara typ en 15 år tror jag. Vi har massa headset här och lite grejer. Och just det, den här kan vi då tända. Det gör man med hjälp av den här, den här kan jag ta bort också. Så sen kan jag ju ändra om jag vill ha så här starkare sken. Nu är det jäkligt starkt, nu vet ni riktigt hur kameran reagerar på det. Sen kan vi sänka ner den också, vi kan ändra till lite vitare sken. Så om man typ sitter och filmar videos eller typ streamar ibland om man vill ha liksom lite ljus eller för mörkt i rummet, då kickar man den här liksom. Så det är soft, jag diggar den här som fan, den är riktigt bra. Som sagt, här är en massa headset, nice som fan. Här har vi en tavla på mig och Adrian. Adrian var konungen jag bodde hos i Skåne när jag var där nu en månad. Och den här fick jag av han i julklapp för två år sedan. Så Adrian, bickan till dig, vi är två bickor där, så tjena tjena. Här har vi en mikrofon, det är en Rode. Jag vet inte vilken Rode det är, om jag ska vara helt ärlig. Men den är ganska mainstream, det är många som har den. Den gör väl sitt jobb, det är väl ingen jätteavancerad professionell mic. Det är en USB-mic, den är ganska, den är inte jättebra, alltså såhär värsting. Om jag ska vara helt ärlig. Här uppe har vi lite vuxensaft, saft och bullar. Ja, det är bara bullarna som saknas helt enkelt. Här har vi den här megafonen, den här rackan, den har varit med om mycket. Har du tänkt på att repet har gått bort, jag vet inte vart det är. Nu slår batteri också, det var tråkigt. Den har varit med om för mycket, folk har fan fjärtat den här allt med. Det är så rapat och vet du vad, vi drar inte den mer. Lite lådor med random shit i, vi behöver inte gå in på det. Här har min dator, som ni ser här. Kan vi då se in i datorn. Datorn byggde jag själv, inte jag själv. Jag byggde den tillsammans med Theo och Alpsig. Alltså min brorsa och Alpsig helt enkelt. För typ var det 2,5 år sedan. Rätt nöjd med den, jag skulle dock behöva uppgradera lite grejer. Men jag tycker den är cool som fan, jag diggar den. Jag diggar chassit, tycker det är clean. Datorn är riktigt bra, men när jag typ streamar så kan det visa spellaggen lite grann och så. Den, ja, det tar mycket grejer liksom. Men den är nice, jag diggar den faktiskt. Det är absolut. Och många undrar vad det här är för grej. Den här svarta grejen. Den där går faktiskt till mitt headset. Mitt headset går på batteri, jag kan visa här. Det här vann jag på Dreamhack vinter 2016. För jag var tydligen starkast på Dreamhack då. Man skulle ställa upp en tävling, gå upp på en scen. Och så var det typ så här 20 pers med. Och så var det massa olika tävlingar. Och det åkte ut typ så här 3 personer varje gren om man ska säga. Först var det vem som kunde flest armhävningar på typ 2 minuter och sånt där. Och sen var det typ flest sit-ups, sen vem som kunde stå plankan längst och så vidare. Och jag vann över alla, det var så här 30-åringar med och allt möjligt. Och jag vann det, jag var 16 bast. Så det vann det där headsetet och typ någon annan påse med grejer, en tisha typ och grejer. Det här headsetet då kostade typ 3,5 tror jag. Eller typ 3,6, det var extremt dyrt då. Så jag tycker 3,6 är jävligt dyrt för headset, jag vet inte om det är dyrt. Den här skriver man bort och så tar man bort batteriet där. Så när det här laddat ut, då byter man ut det mot en batteri som sitter här. Och sen när det här, ja, då, ni fattar grejen liksom. Jäkligt skönt med trådlös headset, jag hatar när det är sladdar som snurrar runt och fastnar i stolen. Och armen och grejer när man gamar. Så det är trådlös headset, det är verkligen någonting att rekommendera. Sen om jag rekommenderar just det här headsetet, det vet jag inte. Som sagt, det är fett gammalt, det lär finnas mycket bättre nu för tiden. Här har min Rony, min DJI Rony. Jag vet inte riktigt vad som händer om jag sätter på det nu. Nu kommer den börja sprattla som fan. Då kör vi, 3, 2, 1, let's go! Det här är en DJI Ronin S. Det är en stabilisator för kameran helt enkelt. Så den styrs av motorer i själva den här. Den är riktigt bra, men det är sällan jag använder den. Det är lite mer, det är få gånger jag använder den här och kommer förmodligen använda den. Men det här är väl lite mer om man ska filma mer proffsiga grejer. Kanske typ så här någon musikvideo eller liknande schyssta jävla b-rolls. Men det är ingenting man går runt och vloggar med. Det är väldigt svårt. Här styr man själva grejen med. Man kan styra den med en app också. Det är jäkligt kul att leka runt med den här. Men det är ingenting som gör videon kanske mer rolig och sådär. Så det är ju sällan jag kör med det helt enkelt. Här har vi min laptop. Jag köpte för inte så jättelänge sedan. Det var väl kanske en 3-4 månader sedan. Okej, det är ganska länge sedan, jag vet inte. Jag skulle till Ayia Napa och jag ville ha med min dator så jag kunde redigera på. Så då köpte jag en laptop från Asus helt enkelt. Den är väldigt bra. Vissa av grejerna i den här är bättre än min stationär dator. Den här kan du gama på typ egentligen vilket spel som helst utan att det är laggar. Det är väl inga konstigheter med egentligen. Den är rätt cool. Den har så här camo-tema här som ni ser här. Så
Jag diggar den, som fan. Den har typ 144 Hz och grejer, skärmen alltså. Det är en ny dunder asa på resor och grejer, man ska iväg, även tågresor, plan och så vidare. En big like till Asus laptopen. Jag vet inte exakt vad den heter nu, men jag kommer ihåg. Du vet inte vad den heter. Jag har ingen aning heller. Alltså de har ofta så här långa skumma namn på så här laptops, så jag vet inte. Här har vi en låda. Vet du var den här lådan kommer från från början dagen? Jag har ingen aning. Den här lådan fick jag med när jag köpte min allra första mikrofon till min dator. Det är så Samsung här. Jag hade en Samsung C0 3U tror jag den hette. Då fick man en sån här låda. Väldigt så här coolt egentligen. Så här D-Nurl och D-låda tror jag heter. Så här har jag jävlar. Tjena tjena. Här har jag bara så här kameragrejer. Alltid. Så här ligger det. Nu ligger inte så mycket kameragrejer här längre. För osip så här sladdor och skit brukar ligga här. Vi kan lägga den i micken där faktiskt. Den är skön att bara ha, så vet man att allt är där liksom. Vi har en brandsläckare. Om något skulle gå lite snett så då drar man bara ut den här. Om man pumpar för bra musik. Om man är för liksom fire i CSGO. Då får man dra fram den här och släcka elden. Det kan behövas ibland, rätt ofta om jag ska veta det. Här har vi en whiteboard-tavla. Man kanske inte ser det för den smälter in rätt bra i väggen, eller så ser man det. Så här hade jag då förut att alla som kom hit skulle lägga en sign med sitt namn. Jag sådde ut allt det för det blev för kladdigt och folk skrev bara sjuka jävla grejer där. Den är soft, här brukar jag skriva grejer typ, alltså väldigt sällan, men typ om det är grejer typ jag ska göra som är fett viktigt som jag verkligen inte får glömma bort. Först brukar jag sätta en notis i mobilen, om inte jag kommer ihåg det. Då brukar jag faktiskt skriva upp någonting här, men det är väldigt sällan. Men det kan vara bra faktiskt. Här har vi en garderob också, det sista. Det här är bara en massa kläder, en väldans massa kläder, jag får inte ens plats. Jag kan inte ens kolla jeansen får ligga liksom där. Här uppe har jag bara tryckt in grejer, så det är kaos. Jag höll på att glömma en riktigt viktig grej, det här är nice. Den här har jag flyttat, den har alltid stått här innan. Om jag sett mina streams eller videos eller snaps, stories, vad som helst. Här då, har jag ändrat min kyl, så den sitter här nere nu. Det är en kyl jag fick av Nocco för väldigt länge sedan. Den här har jag haft i 1,5 år ungefär. Den är riktigt nice, jag brukar alltid fylla på med lite Nocco senare. Nu är det vitamin Weller också, så det är man alltid redo. Det är kyl som fan faktiskt, nu står den här. Det är riktigt skönt att ha en kyl i rummet faktiskt. Här har vi rummet, lampor i taket, där även här. Folk brukar fråga bara, Samuel, hur kan det bli lökigt i ditt rum när du har så högt i tak? Alltså det är rätt högt i tak, men av någon anledning så blir det varmt så här snabbt. Det är varmt nu. Vi står två pers inne. Ja, det kan ju bero på att man har allt igång i rummet som går igång typ. Det blir lökigt direkt. Men med det sagt så är egentligen det här mitt rum. Jag generellt så är jag väl rätt nöjd med det. Rätt nöjd. Jag är fett nöjd med rummet. Jag tycker det är nice. Nu har jag ändrat om. Jag vet inte, det finns väl alltid lite små grejer man vill fixa och lägga till och så vidare. Lite grejer man tar bort och så vidare. Men det är, jag är nöjd. I helhet är jag fett nöjd. Om du diggar videon, glöm inte att lämna en like. Prenumerera på kanalen också om du är ny. Och glöm inte att följa mig på Instagram också. Snapchat, allt möjligt. Jag heter Sampe, vet vad det är. Eller nej, det gör jag inte på Snapchat. Jag heter Sampe, vet vad på Instagram. Jag heter Samuel STRO. Bam! På Snapchat. Så lägg till mig där och följ mig. Så är vi kings allihop och så länge vi bickor. Det har blivit mycket bickor den här videon. Tjena, hej. Läget nice.